välkomna till veckans Studio TV. Och det med stor glädje vi kan meddela att Mats Jingblad är tillbaka efter frånvaro förra veckan. Tackar. Kommer direkt från träning med våra körgrupper. Stämmer det. Vi har ju startat upp träningar denna veckan för alla barnen som står i kö för att komma in i Astrio. Och vi har haft nu 40 stycken, både måndags och idag. Träna en timme med dem, så det är skoj. De får komma igång så smått här och vi kommer hålla på fram till midsommar och köra två gånger i veckan. Och sen kör vi igång i augusti och kör augusti och september också med dem. Så att, de ska få sin fotbollsträning och inte halka för långt efter. Mycket bra och mycket viktigt. Från damlaget har vi med oss Aki Golaveras och Alice Golaveras. Och från herrlaget har vi med oss Jakob Borgstrand och Peter Lindau, huvudtränare. Tack. Än så länge är du på sig. Än så länge är våra huvudtränare i laget. Det avgörs egentligen efter 1 juni. Ja. Det är glädjande att Mats är med idag, vilket gör att jag kan luta mig tillbaka lite grann när vi ska prata fotboll, vilket egentligen borde glädja alla. Damerna kommer från en förlust mot IFK Fjärås. Stämmer. Kommentarer? Liksom bara, ta oss igenom den matchen. Ja, alltså vi kom väl lite upp på högsta nivån i år. Trots det så tycker jag att vi har bra koll första halvlek. Tar ledning med 1-0. Sen helt plötsligt så släpper vi in två snabba mål. Ligger under med 1-2. Lite oturligt. Det har sett ett mål. Tar en hand på och försvarar precis utanför straffområdet. Och de förvaltar frisparken väl. Sätter den i nättaket 1-1 och sen några minuter senare så en längre boll bakom vår backlinje löper sig loss och gör 2-1. Vi pratar väl i halvlek att vi ska gå ut och vända på det och nästan direkt efter paus så gör de 3-1. Och då blir uppförsbacken lite för brant och vi kommer inte tillbaka riktigt spelmässigt. Men det är lågt i tjejerna som aldrig lägger ner det utan försöker, jobbar, kämpar. Och vi lyckas få in 2-3 på slutet där när det var 8-9 minuter kvar och skapa nerv i det. Men tyvärr så räckte det inte till den här gången. Kan man väl sammanfatta det som. Stundtals första halvlek, helt okej spel. Där vi får till vårt passningsspel. Men lite för slarvigt mellanåt också måste jag säga. Om man jämför med tidigare matcher i år. Jag var ju där och såg matchen och jag tycker en stor skillnad mellan lagen det var ju deras nummer 11 som kändes på en helt annan kaliber än både sina medspelare och er. Mycket större, starkare, mer fysisk. Nej, vi känner ju till henne, givetvis. Sett henne spela innan. Duktig tjej, som du säger. Stark, snabb, även teknisk. Mm. Och hon var den stora skillnaden mellan lagen kan man säga. För hon löpte igenom och gjorde mål och låg bakom allt i deras anfallsväg. Mm. Men jag tyckte ändå det var. Om vi håller oss till första halvlek så tycker jag att ni håller spelet väldigt väl upp och det är ganska jämnt. Ja, det kan vara lika väl Astrid som går in med ett målsledning i paus. Ja, absolut. Så förutom att hon var väldigt duktig, men jag tycker nog också att det var lite små detaljer. Precis som du nämnde, den här frisparken tar ju väldigt olyckligt vid en brytning och studsar upp sig. Många hade ju faktiskt till och med friat i det läget för den tar på foten och sen upp på handen. Men okej, frispark och sen en riktigt bra träff på frisparken upp i nättaket. Och då blir det lite sådär naiv. Nej, men, ja, men lite så. Och sen du vet, när man förlorar så blir det lite tyngre på något sätt. Och man reflekterar på ett annat sätt. Har det blivit oavgjort så kanske jag har varit lite mer positiv. Ja. Jag vet att det lite så är det. Men det är som du säger, det är detaljer och det är ju det. Lite detaljer. Ja. Det blev lite ryckigt där för Felicia fick gå ut och vila så hon ramlade och slog sig väldigt illa. Och ni fick göra några byten fram och tillbaka. Ja, men precis. Vi hade ju 1-0 och både Meja och Felicia fick gå ut. Ja. Meja kom tillbaka efter 6-7 veckors frånvaro och orkade så vi matchade henne ut efter det liksom. Hon gick ut och så slog Felicia vaden igen som hon haft problem med innan. Fick vila och i den vevan där så gör de 2 mål. Ja, precis. Så det blir förryckt som du säger. Det blir. Men sett stora hela ändå så vi kommer bli bättre. Det känns som att vi har något på gång tycker jag ändå rent spelmässigt. Ja, men jag tycker också är för att förutom att ni skapar chanser på ett helt annat sätt mot vad ni gjorde tidigare så gör ni också mål i matcherna. Precis. Även om matcherna när man förlorar med 1 mål eller 2 mål eller så
det blir 2-3, 1-2, 2-4, 3-4 och ni vinner med 4-3, 3-2. Det betyder att liksom målskyttet har kommit igång. Ja, det har det absolut. Ja. Jag menar, det har det. Sen släpper vi in lite för mycket mål kan man väl säga. Det vi kan förbättra det är återerövringsspelet. Mm. Och sen just det här att ana, nu är det en farlig situation på gång och agera ut efter det. Istället så reagerar vi ibland och då släpper vi till chanser. Men som jag sa precis innan, så stora hela, så spelmässigt har vi ju tagit ordentliga kliv i år tycker jag. Och bättre kommer det bli. Vi får tillbaka skadade spelare, sjuka spelare. Spelare som har missat mycket på försäsongen på grund av långresor och annat. Så det kommer bara bli bättre och bättre. Mm, det känns ju skönt nu när vi har en liten derbymatch framför oss. Ja, verkligen. En Björns. Ja, ganska viktigt. Laholm på fredag. Ja, en rolig match, givetvis. Det är ju nästan lokalderby kan man väl säga. Laholm är ju en av förhandsfavoriterna inför säsongen. De åkte ut ettan som vi gjorde då för några år sedan och tappade en hel del spelare. Men valde börja om i division 4 förra året. Fick behålla 5-6 spelare från det division 1-laget och fyllde på med ett duktigt flicklag som de hade. Och vann fyran enkelt förra året och ska ta kliv ytterligare i år, tänker de. En rolig match, en bra match. De har även fått tillbaka Maja Ljungberg som var i Halmö förra året som kanske var Laholms bästa spelare i mitt tycke när hon låg i division 1. De har börjat bra säsongen, men vi ska ge dem en ordentlig match nere. Får vi till det så kan vi slå vilket lag som helst i den här serien. Och som jag sa, vi blir bättre och bättre och hoppas att det visar sig redan på fredag här. Mm. Vi får inte hoppas på comeback, va? Nej, det blir nog inte comeback redan. Kan du berätta lite hur din situation ser ut just nu efter en bakre korsbandsskada? Ja, jag har ju fått ortos nu som jag ska på i 8 veckor. Och förhoppningsvis så får jag börja trappa upp träningen lite. Och sen får vi se lite när jag kommer tillbaka, det vet jag inte riktigt än. Vad tror tränare Aki? Alltså förhoppningen är i augusti. Men med den andra ortosen så kan man ju träna rätt så fritt och bonus om det blir innan, det kan bli innan, men vi får se. Sikta på höstsäsongen alltså? Ja, det får vi göra. När du står vid sidan om, hur känns det då? Alltså det är ju inte så kul att stå vid sidan om. Man vill ju vara med och spela och ja, påverka, så det är tråkigt. Hur upplever du stämningen i laget så när du inte... Jag vet ju själv att man har varit skadad länge till, så man känner att man kommer lite utanför ibland på något vis. Så det går liksom aldrig att komma ifrån. Och jag menar inte att man blir utesluten, jag menar bara att man känner sig inte riktigt delaktig på samma sätt. Hur upplever du den biten? Nej, det är ju klart jobbigt. Alltså man vill vara med på planen med alla spelare. Men så det är okej. Vi är några fler som har varit borta och sånt. Så att det gäller ju att stötta varandra. Ja, exakt. Absolut. Peter och Jakob, ni studsade tillbaka efter förlusten mot Varberg GIF och slog Jonsereds IF på bortaplan med 2-0 i söndags. Ta oss igenom den matchen. Säger du, Jakob? Nej, jag tycker det var en bra match. Spelmässigt första halvlek. Då lägger vi den till handlingarna. det var en bra match första halvlek i alla fall. Fick inte målen vi behövde kanske för att gå in till andra halvlek. Tycker de börjar chansa och de gör ju det bra och vi blir lite stressade och vi står 1-0 rätt länge. Men sen får vi in ett till och i slutet där så det var skönt att vinna. Kanske inte vår bästa match, men vi vinner. Så att och en ganska stabil seger enligt rapporterna som vi har fått. Ja, men de hade ju inte någonting egentligen i första halvlek. Det är för andra då, de kör på lite. Mm. Så att, men det kändes bra ut på planen. När vi pratar med dig nu, så för de som inte har träffat dig så mycket, så kan man väl säga att du har ju ett påbrå. Din pappa, Joel, gammal duktig allsvensk fotbollsspelare i Halmstad BK. Han var ju, för våra gamla striovänner så kan man väl säga att Joel var svaret på Åke Tuva. En tuff ytterback som löpte upp och ner på kanten och så här. Och där började du också någonstans. Ja, men du har, på något vis så tycker jag att de senaste åren så har du utvecklats till en riktig allroundspelare och spelar numera in i mitt fältspel och gör det på ett fantastiskt bra sätt. Hur känns den resan som du har varit med om här i Astrio? Ja, men det har varit kul, jätteroligt. Kom ju egentligen som ytterback till Astrio. Jag såg du något i mig som kan kunde spela in i mitt med.
Men jag har alltid lite kunnat spela lite överallt. En allround som du säger då. Mm. Så ja, men jag tycker det är jättekul och roligt att få testa nya positioner med. Så att... mm. Målvakt? Det har inte varit än. Och inte där uppe heller. Men, nej, men det är så roligt. Du menar de viktiga positionerna, de borde du inte ha? Nej, jag kan bara ställa mig på någon annan plats där. Så att, nej, men jag tycker det är jätteroligt. Och alltid kul att bidra med det man kan göra. Men det som vi har pratat lite, Peter, och så här, du kan... Tankegången är att ha en lite mindre trupp och att alla ska få spela mycket. Det bygger ju också på att man har väldigt intelligenta fotbollsspelare som kan spela på flera positioner. Ja, absolut. Så är det. Det finns ju många tankar bakom det med truppen där. Det är ju dels att vi ska skapa en god gruppsammanhållning. Att vi inte ska lämna någon utanför till match. Att det, så max liksom har vi sagt 18 spelare då, för det är det man får vara i division 2. Information att man inte behöver lämna någon hemma. Så man skapar liksom en social stark grupp med kamratskap. Och sen så lämnar vi också utrymme för att fylla på med egna ungdomar hela tiden. Det finns ju plats till dem när vi inte är så många. Och sen inte minst så får vi ju väldigt många, om man säger, fotbollsaktioner på varje träning. När vi inte är så många så tränar vi liksom 1,5 timme så har 14 utespelare, så får väldigt hög belastning på de spelarna, alltså väldigt många aktioner jämfört med om vi varit då 21 spelare kanske. Så vi får ju 2/3 antal bara. Så lite så är ju tanken. Sen tänkte jag på Jakob där, precis, han är ju han spelar ju som Astrius. Manchester City har ju Rodri. Ja, vi har ju... Det här förpliktiga. Ja, herregud. Vilka krav. Ja, sen är det ju... Sen känner jag ju din pappa. Så han har ju lärt upp dig lite. Och jag har lärt dig lite nu. Och vi bägge två är ju upplärda av Mats en gång till. När du tränade oss för många år sedan. Ja, 20 år sedan. Ja. Men det var en annan fotboll på den tiden. Ja, då gäller det att... Och vann vi varje match. Yeah. Nej, men det är ju fantastiskt kul att se den utveckling som jag började med liksom på dig, Jakob. Mm. Att gått från en ganska stabil, duktig, mer defensivt inriktad ytterback. Och liksom offensiv på den positionen. Men det var ju ytterback. Ja. Men numera så liksom är det ju repertoaren mycket större. Och man liksom, spelar man in i mittfält och defensiv eller offensiv och så här. Så löser du de här sakerna på ett fantastiskt bra sätt. Mm. Och den resan, den klarar inte alla av. Så att jag tycker det är väldigt intressant att höra hur du själv har tänkt liksom, i början när du kom upp och fick spela på in i mittfält. Och... Ja, alltså det... Jag tror att du fick göra lite när du var med centern, va? Ja, men där har jag spelat lite mittback och lite in i mitt med. Och så. Sen så... Det blir ju lite onaturligt från ytterback till in i mitt. Tycker du att du är bättre än pappa Joel? Ja, men det tycker jag. Givetvis. Joel, kom igen nu. Ja. Nej, men det blir lite... Man vet ju alltid var du som ytterback kom. När du ska försvara till exempel. Ja. Du, liksom, du vet ju att han bara kan gå åt... Men in i mitten så blir det... Det är större ytor. Ja, precis. Och när du har bollen... Fler alternativ. Ja, precis. När du har bollen med så du... Alla kommer från alla olika vinklar. Du får vara mer orienterad eller vad man ska säga. Men det är jätteroligt. Det är kul att spela Astrio med. Du får ju... Får ju en passning hela tiden och gör du en dålig passning så kommer det alltid nöja. Man får ju liksom bara vara på tårna och inte tappa huvudet. Mm. Så att, men ja, det är kul. Det är roligt. Gött. Ja. Och ni ser fram emot en fin match till helgen igen? Ja, vi möter Kviding hemma på lördag och det blir ju på gräs då. Det har varit väldigt kul, tycker alla, att vi har fått gå på gräs nu. En vecka har tränat där. Och den har ju varit vattenskadad eller dålig hela vintern. Sen fjol höst det regnade så mycket. Men Gianni på kansliet och de som planskötarna på kommunen har gjort ett kanonjobb faktiskt. Den ser bra ut nu. Så det ska bli jättekul. Kviding på lördag 2:00. Då har Kviding något att se fram emot också. Även. För Kviding har väl också blivit ett konstgräslag, va? De sista åren. Ja, de spelar ju där på Valhalla. Valhalla. Ja, men det blir intressant. Mm.
Vi hade lite resultat på vår sida i helgen, att både Varberg Skiff och Västra Frölunda tappade poäng ju. Ja. Och förlorade lite överraskande båda lagen. Frölunda har två raka förluster. Ja, så nu är vi på kvalplats. Ja, sen är det ju roligt att lite att serien kan vara jämn och alla kan slå alla. Det är ju spännande om det är så. Bara de inte slår Stig. Ja, precis. Just det. Aki, yes. Närmsta framtiden förutom Laholm, hur ser den ut? Det är Laholm på fredag då. Mm. Sen är det, ska vi se, Frillesås på söndagen efter hemma. Spännande. Ja, då får vi beträda A-planen på Sönums IP och det ser vi fram emot. Mm. Ja, kul. Spännande. Bra matcher. Det är idel topplag kan man säga som vi möter nu framöver. Och det är kul då. Mm. Och roligare blir det fram i juni, juli? När... Absolut, det blir det. Och även andra. Hanna Wiberg som opererar korsbandet i september på väg tillbaka också. Roligt. Sen har vi haft andra som varit skadade då innan som är tillbaka nu också. Så det vi ser fram med tillförsikt. Sen kan jag nämna att vi har fått tillbaka Vilma Hedenberg som spelar collegefotboll i USA. Hon är tillbaka och tränade med oss igår första gången och ska vara med oss nu framöver. Så det är bra. Bra tillskott. Verkligen. Mm. Låter ju gott. Det låter ju bra för kommande matcher. Det gör det. Mm. Det gör det. Dels blir ju träningsgruppen större och bättre. Mm. Och sen fler alternativ, mer konkurrens inför match också. Så vi har också en liten trupp. Så alla får ju spela, alla får vara med. Men samtidigt så behövs det skruvas på lite med lite konkurrens också. Mm. Men tänket går igen. Det är ungefär samma tänk ju. Mm. Och det är ju positivt för att det är ju den utvecklingen som vi vill ha för framtiden. Precis. Att vi hela tiden känner att vi utvecklas åt rätt håll. Precis. Mm. Och som vi har sagt innan så har vi de här tjejerna som är födda 08, 09 och 10 som kommer upp och bidrar jättemycket. Och det är ju väldigt glädjande. Mm. Ja, och på här sidan, det är många bra kullar på tjejsidan på 08, 09, 010. Sen har vi då på killsidan, där är det 05, 06. Ja, det kommer ju hela tiden, fulla kullar hela vägen ner nu. Det kommer hela tiden. Och du fyllt på 07, 08, 09 och så neråt, ja. Ja, det ser bra ut för framtiden. Absolut. Mm. Det är många duktiga, de tränar mycket med. Men P19 tränar väl samma mängd som oss ungefär. Mm. Så att, de tränar nog kanske till och med lite mer skulle jag vilja säga, många av dem. För många av dem går i skolan. Just det. Mm. Och många går ju på Sannap eller Spear eller något och får fotbollsträningar där. Ja, så de kör ju väldigt mycket. Mm. Ja, sen var väl ni har ju börjat spela golf med i laget. Jag tänkte på det du sa också, att dels vi spelar golf, men att du är bättre än din farsa. Men han säger att han är bättre än dig i golf. Ja, jajamän. Det är kul golf. Vi har spelat nu några gånger. Han kämpar på. Du har spelat med han med. Jag såg ett skåkort. Det så trevligt ut. Men vi ska vara bättre på hösten, har vi sagt. Till hösten. Ja, till hösten var det. Nej, vi är några stycken grabbar nu i laget som spelar golf. Känner ni minigolf eller är det vanligt? Det är både och. Är det. Det är både och. Jajamän. Men det är många spikar då när du pratar skåkort. Ja, jajamän. Precis. Nej, så vi är nio stycken som spelar golf. Nej, det är jätteroligt. Vi har kört nu några onsdagar allihopa. Så att, Och där kan vi ju flagga för och hålla utkik på Astrid och TV. Det kommer komma TV-program om här laget och deras golfande. Och då blir det en markering på Henke och Gulda, va? Ja, ja, men de spelar mycket. Jag sätter en egen mick på de två. Ja. De ska vi punktmarkera. Ja. Första tid. Ja, trevligt. Ja, kul. En helt annan reflektion som jag glömde kring matchen som var i helgen. Vildan åkte på ett rött kort direkt. Mm. Det dykte upp sitt namn, Vildan. vad hände? Ja, det var väl lite så farligt egentligen. Han kom in och kämpade på båda. Vi ledde väl 2-0 då. Han skulle stänga mittlinjen tillsammans med Jakob. Men då var det en boll som låg för sig själv och han skulle vinna den, men Jonsredsspelaren råkade peta bort bollen före och då träffade han ju Jonsredsspelaren istället. Jaha, så, vad var Jakob då? Jag blev precis tullad faktiskt. Så att, där var jag. Hur bra du bjuder på det. Han tog den för din skull. Jag såg allt i bästa vinkel. Så att, ja, så
fick han direkt rött då. Det var lite synd. Det var ganska tufft dömt enligt rapporten. Ja, det var det. Det var tufft. Från objektiva personer så att det var ganska tufft dömt. Ja, det tycker jag. Det var ju liksom ingen mål. Det var mitt på planen. Men det fanns inget. Ja. Men det var inget som påverkade matchbilden, för det kom så sent. Och nej, det var bara på övertid. Det var 2 minuter kvar. Ja. Men du har en borta, 1 eller 2 matcher? Vi måste ha en gåta också. För ja. Har du ingen från Grekland? Jag har ju den anekdoten med dig. Ja, är det sant? Den är sant. Ja, men den tar den, det är ännu roligare. Ska jag ta den? Ja. Nu undrar jag, vad fan? Är det en berättelse eller en gåta? Det är på riktigt detta. Ja, det är på riktigt. Jag kollade Greks fotboll. Ja, jag har gjort bort med det. Xanthi mot Iraklis, när Mats tränar Iraklis. Helt plötsligt så... Ja, men, Rabalde, var det Rabalde där vid bänken och så... Iraklis tränar Mats Ingblad, blir utvisad. Blir förbannad här, vet du. Så hör man kommentatorn. Kolla svensken, han har grekiskt temperament. Det var ju bra. Ja, ja, vet du vad som hände? De kastar ju pengar och kapsyler och muggar och allt på oss. Fullt man ställde sig ut på balkongen. Och jag och mitt fån, jag liksom gick ju på det att kasta ju tillbaka ett mynt ju. Det såg fuff, så var det 500 som hon läckte. Det var det enda de ville jag skulle göra. Det var dök ner fullt av allt och sånt där. Och då ändå Tony Lappa som hjälpte mig där nere sagt innan matchen. Senast jag var här uppe, då blev både Johan och Simonsson utvisade från bänken. Polisen kom och hämtade oss. Så här kan allting ändå bli sant. Ja, men vi tar det lugnt. Det är nog inga problem, så jag. Vi kan komma och hämta mig i paus. Vi kan inte gå ut sätten då. Polis. Fullt rabalder. Kan vi se fram emot någon liknande uppståndelse i helgen? Ja, jag märker att vi har varit för lugna på bänken. Vänta till de börjar kasta grejer på dig. Kasta gärna pengar. Kvid pengar. Han börjar plocka upp dem. Oh, fan, det är bra. Ni ska ha tack för att ni kom hit. Ja. Vi vill också flagga för några filmer som ligger ute på Astrio TV. Det är dels en Philips intervju med Linda, våran CSR-ansvarig. Och Philips intervju med Cassandra Hallberg, som är vår samarbetspartner när det gäller psykisk hälsa bland unga. Mycket viktiga filmer. Som vanligt vill vi också tacka Alex och Micke på Ready for Work. Att vi återigen har fått vara i deras fantastiska lokaler ute vid flygstaden. Ryktet säger dock att Studio TV eventuellt dyker upp på lite andra platser framöver, men vi får se. Tack!